Hej på er och välkomna till en nagelvideo. Jag har iskaffe, dagen till ära. Ja, jag ska göra mina naglar helt enkelt. För att det var så här, jag gjorde ju en nagelvideo och då testade jag att göra på ett annat sätt med geléerna. För vanligtvis så tar man ju, nu ska vi se vad det är. Här, vanligtvis så tar man ju ett Sculpting Clear Gel för att bygga upp själva nageln. Men det jag testade förra gången var att ta ett Ultra White Gel och bygga naglarna istället. För att då tänkte jag, ja men det är ju vitt under, då kommer färgerna poppa ännu mer när man lägger på dem sen. Men det funkar inte riktigt som jag tänkte, för att det här var mycket typ lösare i konsistensen. Jag vet inte om det typ är så att det ska vara till tipparna endast. Jag vet inte om det är så typ att det vita gelet ska vara till bara tippar endast och att man inte ska bygga själva nageln av det. Jag har ingen aning. Men det jag märkte var att Sculpting Clear Gelet, det är liksom en fastare konsistens och ja, det höll mycket bättre. För att när jag gjorde med det gången innan så höll det liksom 4 veckor. Men med det vita så höll det inte alls lika bra och det började liksom lossna här uppe. Så då var det jättefrustrerande att varje dag typ behöva limma på naglar för att de trillade av. Så att därför ska jag göra om mina naglar nu. Sen så var det också så att som ni såg i min förra vlogg så skadade jag ju fingret i stallet. Då ville jag gärna ta och fila av materialet för att se hur min nagel såg ut. Alltså vad skadan var helt enkelt. Och som tur är så är min egna nagel hel. Utan det är liksom så att nageln har liksom lossnat lite från huden under. Jag vet inte exakt hur mycket för att blodet håller ju det intakt. Så att säga. Så att det går att bygga på den. Och jag tycker att vi tar och sätter igång. Jag är så taggad. Jag tycker verkligen att det är så kul att hålla på och pyssla och så här. Jag ska börja med att ta lite ytdesinfektion. På lite grejer så att det är, ja, inte massa bakterier på. Det känns ju onödigt. Jag ska hämta papper till det. Och jag har med mig en till kamera idag. För att jag vill försöka att filma nära när jag liksom håller på och grejer. Vi får se hur det går. Ja, jag filade till mina naglar igår för att jag tog ju som sagt och filade bort allt gammalt material. Så jag behöver inte göra så mycket på det, utan det enda jag måste fixa är liksom den skadade nageln. Att jag filar till den lite. Och det ska jag göra med maskin för att jag vill inte hålla på och böka med en nagelfil för att det rör nageln mer. Och det tycker jag bara är onödigt. Så jag ska försiktigt fila till så att det blir en ballerinaform med min maskin då helt enkelt. Här har vi mina naglar. Det som är på hälften här, det är liksom gammalt material som jag inte har filat ner helt och hållet. Men så här ser det ut. Det är egentligen bara att börja med gelén och sådär. Men först ska jag som sagt fila till. Jag har min dammuppsamlare. Den sätter vi igång nu. Så nu kommer jag kanske inte höras lika bra. Vad jag har nu tror jag kommit fram till, det är att jag låter den här nageln vara, den skadar alltså den här gången, och så gör jag resten av naglarna. Ja, jag tänker att jag låter det vara i några dagar. Jag vet inte, det känns inte så bra att lägga massa gelé på nu kanske, så att jag väntar till efter helgen och så gör jag det då helt enkelt. Så nu då, nu så ska jag ta och fila till lite nagelytan för att rubba upp den lite så att gelet håller bättre sen. Och det gör jag bara med liksom en väldigt slät nagelfil. Jag ska även ta och fixa nagelbanden för de växer ju ner. Och man ska verkligen se till att man inte filar för mycket för då skadar man ju nageln. Utan det ska bara vara lite på ytan liksom. Och som jag nämnde i förra videon, jag är inte proffs. Så att ni behöver verkligen inte klaga på mig. Alltså ni nagelfixare. För att jag har inte sagt att jag är utbildad. Eller att jag vet vad jag gör. Jag har ju läst på givetvis. Jag gör det som funkar bäst för mig. Och
Ja, mina naglar håller fint och jag tar alltså smällen om det går fel. Det har det gjort många gånger. Jag har ju ansvaret och jag väljer ju själv vad jag vill göra för att jag är 19 år. Okej, ska vi fixa lite nagelband? Jag la upp en story på Instagram där man kunde ställa frågor. Då tänkte jag svara på det. Under tiden. Jag fick en fråga om jag har mycket kontakt med min familj. Och ja, jag har jättemycket kontakt med min familj och det är jag så glad över. Vi har en gruppchatt på en app där vi skriver, skickar random saker och skickar artiklar, håller varandra uppdaterade och så här. Och det tycker jag är så bra. Och sen så på Snapchat så håller jag väldigt mycket kontakt med min ett år äldre syster Ida. Hon är väl den enda i min familj som har Snapchat. Och vi pratar varje dag. Trots att jag bor 40 mil ifrån så har vi ändå bra kontakt. Någon fråga. När tror du att ni eventuellt är redo för att skaffa barn? Hur många barn vill ni ha? Alltså så här. Jag är inte redo för att skaffa barn. Det här har jag svarat på någon gång i en tidigare Q&A. Tidigare så såg jag det typ som en självklarhet att jag skulle ha barn tidigt och så. För att det är väldigt vanligt i kristna sammanhang, måste jag säga. Kristna brukar skaffa barn tidigt. Sen så kom jag väl till insikt i att är det här min åsikt eller är det bara något som jag har hört. Och då att jag go with the flow och gör samma sak. Sen så tog jag verkligen insikten och tänkte så här, vill jag ha barn? Och just nu känner jag nej. Jag har liksom inte sugit efter det. Och liksom jag är 19 år så att det är inte så konstigt. Det är verkligen så att saker och ting förändras. Om 10 år så sitter jag säkert och vill ha ett barn. Så att ja. Men sen vet man inte heller om man kan få barn. Det är ju, vet man ju inte. Utan jag trivs väl bra med att ha katt. Fluffiga barn. Just nu vill jag ha. Men sen så också, jag är ju livrädd för förlossningar. Så att jag vill typ inte ens gå igenom det liksom. Så att det är det också. Jag har ju en förlossningsrädsla dess like. Så där, nu har jag fixat till nagelbanden. Och nu är det dags att avfetta nageln. Jag har ju då 2 stycken olika vätskor. Den gula använder man då för att avfetta nageln. Liksom det första man gör innan man börjar liksom lägga geléer. Och då är det väldigt viktigt att man sen inte råkar ta med fingerdynan på naglarna. För att då återger man fett igen på nageln. Och då kan det göra att det inte håller lika bra. Den blå vätskan använder man efter man har haft naglarna i lampan så kan de vara lite kladdiga på ytan och då tar man och tvättar av det med den blå helt enkelt. Så vi börjar med den gula. Jag har en liten sorbet glassbox, massa såna här små papperslappar. Tar vi bara och noggrant. Oj, inte den. Jag glömmer alltså den. Vilken nagel det är som jag skadat. Men jag tror att det är bra att låta den vara tills vidare. Jag vill ju liksom bara att det ska läka under liksom. Nu så ska vi ta fram gelé. Jag har mitt primer gel. Ser ut så här. Detta är ifrån Nagelgiganten och det är alla mina geléer. Och då lägger vi liksom ett tunt lager. Man ska liksom gnugga in det på nageln så att det blir inte bättre om man lägger ett tjockt lager. För det kanske är så man tänker, men så är det inte. Utan ta tunt och gnugga in det på nagelytan. Jag fick en fråga, hur startar du naglarna? Alltså från början, mina håller inte. Alltså det är en lite luddig fråga. Du undrar hur jag startar. För det ser man ju nu, alltså så här, jag har ju filat naglarna. Sen så att man avfettar dem, vilket är viktigt. För det ska inte vara några oljor på. Och det jag har märkt är att man ska ha bra material. Alltså bra geléer när man gör detta. För när jag gjorde naglar 2018 så använde jag nagelgel från Wish. Och det höll bara inte. Det trillar av bara några dagar efter. Eller samma dag. Och sen så är det viktigt att när man bygger nageln att man gör en C-kurva. Vad jag har märkt är att gör man inte det så kan den också lätt trilla av. Jag vet inte om det är så typ att jag vet inte att vikten kanske blir konstig. Jag har faktiskt ingen aning, men det är min teori. Det har jag märkt i alla fall. Jag tar och lägger in den här handen i lampan nu. Jag kör 60 sekunder. Någon frågar vad jag och Carl har för framtidsplaner. Och det är ju liksom just nu att flytta helt enkelt. Jag har ju pratat om detta mycket. Och vi kämpar på. Alltså det är inte lätt att hitta bostad. I min senaste Q&A så sa jag att vi hade tagit paus på hyresrätt. Alltså att leta efter en hyreslägenhet. Men det var så att det dök upp
på nätet en köpeslägenhet som hyres ut. Så då ska Carl gå på den visningen nu i helgen. Jag är inte hemma då för att jag är på student. Får vi inte vid den lägenheten så ger vi väl upp på hyra. Så kanske fokuserar på att kanske köpa istället. Men det är ju en process det med. Och ja, vi tar det lite som det kommer. Vi får se vad som sker. Det är svårt i alla fall, men jag vill jättegärna flytta. Nu tar jag fram mitt sculpting gel. Och nu är det dags att börja bygga lite då. Så som jag sa, en C-kurva ska man göra. I mitten på nageln ska vara högsta punkten typ. Så kan man säga. Jag fick fråga om jag har tänkt att ta fler hål i mina öron. Jag har ju 3 hål på vardera. Och jag känner väl att det är nog nu. För att jag har haft väldigt mycket problem med mina hål. Att de inte vill läka. Det har varit infekterat. Så att det har gjort att jag typ inte pallar. Så att jag har inte riktigt plan på att ta fler. Utan jag vill verkligen bara att de här ska vara, så vad säger man, friska. De jag har. Ett bra knep är att lägga nageln upp och ner. För då faller gällen. Bra. Ja, det ser bra ut. Då slänger vi in den i lampan. Vi kör en minut. Vad ska jag säga till mamma för att få göra gelénaglar hemma? Hon tror att jag ska få sjukdomar. Jag tror att jag har lite att göra med vilken ålder du är. Är du under 18 så tycker jag att man får ta liksom hänsyn till ens föräldrar. För att det är ju en risk med det. Och det måste man vara medveten om. Så att är inte ens föräldrar keen på det så ska man inte göra det. Men sen när man är över 18 så får man ju ta sina egna beslut och ta konsekvenserna ifall det går fel. Jag gjorde ju mina naglar hemma när jag var under 18. Och det gick ju inte bra. Men jag hade ju ändå tagit ansvaret själv. Då var ju mina föräldrar med på det. De tyckte att det var okej. Okay, men tycker föräldrar inte att det är okej, okay, då fine. Som din mamma sa så kan man ju få sjukdomar. Liksom, eller alltså typ nagelsvamp, det fick jag för att jag hade dåliga material. Det kom in vatten för att nagelbyggnaden släppte. Så att det kom in vatten och då bildades det nagelsvamp. Så att jag förstår absolut hennes oro. Och sånt kan ju vara svårt att få bukt på. Men som tur är så hade jag tur och fick bort det lätt. Och som jag nämnde i min förra video så råkade jag en gång fila igenom hela min naturliga nagel. Inte härligt ska jag säga. Så det finns ju sådana grejer som kan ske. Man kan skada sig. Dags att fila till dem lite igen. Så jag ska dra fram min dammuppsamlare. Vill inte ha massa damm överallt. Jag kommer ta en lite mildare nagelfil. Jag behöver inte en jätteskarp eller vad man ska säga. Någon frågar, har du några tips på att flytta ihop med sin partner, till exempel gemensamma kostnader? Nu frågade hon ju exempelvis då bara gemensamma kostnader, så då kan jag ju svara på den. Alltså så det är nu så har ju vi skilda konton. Vi delar ju på hyra, vi delar ju på matkostnader och köper vi in någonting till lägenheten delar vi på det, så att det är liksom på det sättet. Och typ om vi köper mat ute, då är det lite så här att men vi är inte så noga med det, för att det kommer ju jämna ut sig i slutändan. Ja, alltså liksom betalar han ena gången så betalar jag nästa liksom. Så att, ja. Nej men alltså det har inte varit några problem alls med hur vi har gjort. Jag tycker att det funkar bra, det har aldrig varit något bråk. Inte för att jag skulle förstå varför det skulle bli ett bråk. Jag menar, jag tror att det är bra att komma fram till det redan från början. Så att det inte kommer efter ett litet tag. Bara okej, hur gör vi med det här nu då? Alltså så här, utan det är... Sätt sig ner och prata om det från start, så att båda är med på tankarna, eller vad man ska säga. Så att man har samma tänk.
så slipper man att det ska bli något bråk. Ska du på någon student denna sommaren? Ja, min syster Ida tar studenten. Hon är ett år äldre än mig. Och det är ju 01:orna egentligen som tar studenten år. Men det var så att hon bytte linje. Och fick inte fortsätta, utan hon behövde gå om ett år då. Så att det är därför hon tar studenten i år. Men jag är svintaggad på att gå på en student. Nu kommer inte vi ha något stort firande så, utan vi kommer vara hos mina bröder. Och jag har en present som jag är svintaggad på att ge. Det ska bli superkul. Jag har faktiskt tänkt så att denna gången ska jag göra en färg på vardera hand. För att jag såg att Felicia Avklev hade lila på ena handen och rosa på andra. Och jag tyckte att det var superfint. Så att det vill jag jättegärna göra. Så nu måste jag bara hitta de rätta. Jag har fått frågan om vart de här är från. Och detta är från Nail Shop. Den heter Easy UV LED Hybrid Polish från Nail Shop. Jag tror det är Nail Shop Pro nagellack. Antar jag. Vi har i färgen 0,75 och 49. Ja, jag tänker att jag tar rosa på den här handen och lila på den här. Som ni ser så har jag inte gjort någonting på den här nageln. Det gör jag efter helgen. Jag låter det vila, som sagt. Som jag nämnde förut. Nagel är helt liksom mörbultad för att den är skadad. Och de andra är så här superfina. Men jag ska nu gå in med ett topp och base gel. Ett topplack helt enkelt från Nagelgiganten. Så att de blir lite shiny. Soak-offen, sen så är det nagelbandsolja. Så taggad. Alltså jag är så nöjd, de är så gulliga. Alltså jag älskar verkligen pastell. Jag tänker jag ska svara på en sista fråga. För att jag har fått frågan om hur jag gör med tippar. För att när man bygger naglar så kan man ju bygga med sån här tippar för att förlänga. Och jag har fått frågan om det då. Att så här, men varför visar du inte, hjälp på min stol låter, varför visar du inte när du lägger på tippar. Men det är så att jag har inga tippar på mina naglar. Utan jag har byggt på min naturliga nagel. Jag har så pass långa naglar. Så att då har inte jag behövt det helt enkelt. Men är det så att en nagel bryts, att jag råkar göra det, då får jag givetvis bygga om den med en tipp. Men ja, jag har lyckats få väldigt långa fina naglar. Vilket är väldigt nice. Men råkar jag någon gång bryta av en nagel, så får jag ta och visa när jag bygger med en tipp, så att ni får se det. Här har vi dem! Okej, som sagt, här har vi den nageln. Men bortsett från det, superdupergulligt. Jag vet inte, det kan vara så i kameran att det rosa inte kommer fram helt. Men det är en jättefin rosa ljusfärg. Och här har vi de lila naglarna. Jag ska ta och visa er också det där med C-curve. Om ni ser här,
så är det som att det går som ett upp- och nedvänt stel liksom. Att här i mitten är den högsta tippen, eller högsta toppen på nageln. Men ja, jag är skitnöjd med mina naglar. Jag ser fram emot att min nagel ska läka så att jag kan fixa den nageln också. But I'm feeling pretty. Jag tycker det är supermysigt att göra naglar. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Nu när jag har svarat på lite frågor och sådär. Ta jättegärna och gilla videon om ni tyckte om den. Ja, så får ni att ta det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!